här är Robertsson, välkomna tillbaka kära lyssnare. Som russinet i glöggen, som mandeln i gröten, träder Frank Robertsson fram för att önska er alla en riktigt glad jul. Glad kräsmäss på dig själv, Robertsson. Ja, ah, fy fan du. Vi håller på och rimmar och stimmar och glöggar och håller på här. Hur har du dig själv i julyran? Helt lugnt. Är det det? Jajamän. Det finns en sak som jag har tänkt på ganska mycket, och det är det att man läser så mycket om det här med att det är synd om de som sitter ensamma på jul. Ja, det är många. Det kan man väl förstå att det är det ju faktiskt för de som inte tycker om att vara ensamma. Men så här, finns det en stor del utav Sveriges befolkning som själva väljer bort kamrater, anhöriga, kollegor och liknande för att sitta helt alena på julaftons morgon och bara njuta av friden. Ja, det kanske inte är så dumt. Det är lite gospel i det, va? Man kan själv sätta jag gärna på en Elvis-platta, för det finns ingen som kan sjunga in julen som Elvis. Nej, det har du rätt i. Så sitter jag där själv, jag slipper all den här sillen, jag slipper nubben, jag tar en sambuca och en madeleinekaka istället, va? Är det så? Ja, ungefär något sånt där, va? Och så mår jag bara gott, för jag menar, jag tror att vår Herre och hans son och heliga andan och de här grejerna, vad de menar att vi skulle ta det lugnt på jul. Ja, det tror jag också faktiskt. Inte rusha och trycka i oss en massa mat. Man ska ta det lugnt, man ska vara hemma. Jag minns till exempel den gången när jag skilde mig från Agneta. Jaha, din förra. Ja, hon som bor i gatan, jag skulle läsa vårt textilkonstnärinna. Vi har ju bra kontakt nu, va? Ja, okej. Men just den julen där, första julen, då var jag ena lack på henne, va? Ja, jag förstår. Det kan och då tolkade jag The King så här, va? Elvis alltså? Ja, okay. Kände mer på det. Kan jag få en ton där, pojk? Det blir en god Christmas without you. Med lugn och ro. För jag blir without you. Jag ska sitta helt själv där på julaftons kväll och njuta av friden och slippa ditt gnäll. Åsäcken Christmas att fira. En ensam man och hans ensamma bira. Och du kan jäkta och stressa och tjata och gno. Men Robertsons jul, den blir god. Kom igen, Åsa Tusen! Att fira. En ensam man i en stol tillsammans med sin lika ensamma bira. Julöl då förstås. Och du kan tjata och stressa och jäkta och gno. Men Robertsons Christmas, den blir god. För du kan jäkta och stressa och tjata och gno. Men Frank Robertsons Christmas, den blir lugn och god. Yeah!
Johan. Oj, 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 där är Laila Kay. Nu ringer det. Som där tolkade Madonna. Oh, vad spännande. Vi ska alldeles strax få telefonkontakt med Jane som är ute och reser. Men jag tror vi har Daniel med först på, i rimstugan här, va? Hallå Daniel. Hallå. Hej. Var ringer du ifrån? Påskelavik. Skojar du eller? Nej. Känner du familjen Pettersson då? Är det bara där telefonen fungerar idag? Ja, tydligen alltså. Åh oh, gud. Jaha, känner du Ronny eller? Ja, vi är i samma hus. Ringer ni från samma hus? Är ni bröder? Mm. Nej. Är ni släkt? Nej. Är ni ihop? Sänk radion där bakom bara. Ta bort radion. Oj, nu går det runt där. Då ska vi se. Påskelavik måste väl få sin del också. Det är inte så ofta ni är med i sån här sammanhang, va? Nej. Nej, precis. Då ska vi se, Daniel. Vad har du köpt för något kul då? En film. En film? Ja. Ja, det kan ju vara mycket olika saker. Det kan vara DVD till exempel. Ja, men det är det inte. Det är det inte. VHS är det. Ja. VCR. Nej. VHS. Vi som vill rimma på ner. Vi. Nej. Vad är det vi för film? Har Taxi. Ja, den Taxi. Luc Besson. Ja. Han heter det, han som har gjort den, tror jag. Han är väl fransman, en fransk film. Ja, det är. Ja. Luc Besson. Besson. Mm. Med Emma tror jag, Emma Sjöberg, är med. Rullar runt där på. Mm. Ja. Ja. Vem är det som ska få den då? Min pappa. Pappa ska ha den. Ja. Ja. Gillar han film eller gillar han fotomodeller? Både och. Okej. Okay. En bra kombination där. Ja. Ja. Ja, det är bättre än Baywatch. Ja. Snäppet bättre i alla fall. Ja.
loppigt så. Har du något här, Fredrik, eller? Jag tänker på... Hemma och Emma är ju någonting, va? Ja. Sitter hemma. Och tittar på Emma. Nej, under långa kvällar förgyller fotomodeller. Ensam hemma. Ni irrar inne på Emma där, alltså. Ja, Sjöberg kan man säga också. Eller Ulf Ekbergs ex. Ja, just det. Det kan vara spex. Ja, det kan vara... Ja, taxi. Det är bra. Ja. Ja, maxi. Ja, detta har jag köpt på Flaxi. Lax i. Mm. Paketet finns det inte lax i. Men det rymmer väl en taxi. Ja. För då tror man en taxi är en stor bil. Och så är det en film som heter det. Kanske kan vara någonting. Ja. Här har ensam hemma ett minne blott. Titta på Emma. Det är ju alltid något. Ja. Jag skrattar åt mina egna. Men det får man göra. Vad hade du tänkt själv? Att du var, hade du tänkt ha ett långt rim eller? Nej. Ett kort alltså. Ja. Ja. Koppla av från all stress. Här har du en VHS. Ja. Han kanske inte är stressad heller. Vad tog Lasse vägen? Alltså du vill ha hjälpa Lasse. Det var väl. Du får ju ropa på honom igen alltså. Lasse eller? Ska du vara med här i rimstugan? För att det är många som vill. Ja, kom Lasse. Kom då Lasse. Kom, hallå, kom, eller du får hålla det här nu. Han somnade bakom soffan här alldeles nyss. Hörde du det? Eller? Ja. Han har uppesittat kväll, eller? Ja, uppeliggar kväll. Så vi får palla upp det med lite kudda bakom här. Daniel? Ja? Då ska vi se här om Lasse är på gång alltså. Det bästa med filmen är att den inte är lång, eller? Sen har den gjorts av Luc Besson, eller? Ja, där är den här alltså. Där får du nöja dig, Daniel. Ja, okej. Okay. Tack, Lasse. 031. 773-00-00 är numret hit. Babe, I love you, love you. Yo, he's babe, lying. I swear, held you when you were sick. Even the whole time I think to myself, this isn't fair. What is this I see? No. You don't come home to me. Oh, no. Well, you don't come home to me. Man. Can't deal, can't bear. You keep telling me lies, but to your surprise, look, I found her red coat and your bitch caught out there. The flames and watch it blow up, blow up. Tell me, how you gonna see it now? So far from sincere, I love you. Fabrications in my ear drive me so far up the wall. I come sliding down. What is this I see? I don't believe you this. Don't come home to me. Well, you don't come home to me. I can't deal, can't bear. I won't. You keep telling me lies. But to your surprise, look, I hope you're happy since you're caught out there. Yeah, you've been caught. Yeah. Yo, come on. Yeah. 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 Come on. Yeah. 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 I hate you so much right now. I hate you so much right now. I hate you so much right now. She's so raunchy. So vulgar, not me. Why the hell her look? She dresses. Look at her mess. What do you see? I don't know. It's not all about cash. Hell no. Nor how much you flash. How I dress is a reflection of me. What is this I see? You don't come home to me. Well, you don't come home to me. Can't deal, can't bear. Told you I you won't. Keep telling me lies, but to your surprise, look, I got something for you.
Vad är fel? Så det är inget julbudskap det hon skriker där, tycker jag. Det visste inte jag. Vad arg hon låter. Ja, jag ska alltid lyssna. Jag lyssnar ju aldrig på skivorna innan vi kör dem. Men det måste du göra. Ja, men det var ju fel där. Du måste. Det är kärleksbudskapet som ska predikas. Alltså, inget annat. Kelis heter hon. Det är straff nog. Kåt Alper heter låten. Jag tror att Påskelavik har fyllt sin kvot av telefonörer här ikväll alltså. Det bor inte så många fler. Nej, det var ju de två där. Ja, faktiskt. Men det är en vacker, vacker liten del av Småland på något sätt. Okej, okay. Jag ska bara säga att vi ska alldeles strax skicka ett litet julkort också till våra vänner på Skansen i Stockholm där vi var och besökte för ett tag sedan. Men först Fredrik. Ja, det har ju snikit sig in då på våran mailadress då som är rally@p3.se.se. Många önskningar om rim och sådär då, att man ska hjälpa till. Det var någon som hade skulle ge bort... mandlar som man hade lagt i ett pennfack. Och det är ju bara pennfack, ju ja, handel, vandel, mandel. Det ordnar sig, det är klart. Men sen det kommer det önskningar själv, också från en kille som heter Juan, som gillar Lazio. Bland annat han ville höra de som var före Abba Teens. Det som Abba Teens snodde hela konceptet för. Konceptorkestern där, ja. Alltså vi pratade givetvis om Ebba Teens då. Och det är väl okej. Okay. Här kommer de! Den kan driva ut fukt, har en underbar lukt.
lyser allt som är kass. Luktar gott på ditt dass. Man kan lossa en spak på doften lämn från ett flak. Skilja muttret från skruv och själva luften är ljud. Ta bort elektriska språk. Putsa upp en kajak. Och man kan starta en bil. Har en sån är seril. Putsa bordet av ek. Marinera ett steg. Man kan spraya på mygg. Eller någon som är stygg. Spruta som hormoslyr. Spraya upp en frisyr. Och den kan driva ut fukt. Jag sa att den kan driva ut fukt. Spraya skorna mot dålig luft. Det går så bra med lite 5-56. Man mår så bra av lite 5-56. Den kan driva ut fukt. Har en underbar lukt. Vilken universal produkt. Det går så bra med lite 5-56. Cha-cha-cha. Thank you. Oj. Den finns med i sånghäften. Sidan 1. Hallå, jag kallas Burken och jag är en superstjärna. Det finns många här som säger att jag inte har någon hjärna. Men det skiter jag i, bara för att jag har tjänat flera hundra miljoner. Och de pengarna, de har jag tagit i skattefria summor. En boll, en boll, en boll och ett racket. En boll, en boll, en boll och ett racket. En boll, en boll. Kom igen nu då. Jag är bra på tennis och mitt förnamn är Björn. Björn motherfucker. Bra. Sådär. Sådär. En boll, en boll, en boll och ett racket. Sista chansen. En boll, en boll, en boll och ett racket. Kom igen Uppland. En boll, en boll. En boll och ett racket. Jag är bra på tennis och mitt förnamn är Björn. En boll, en boll, en boll och ett racket. Det står så. En boll, en boll, en boll och ett racket. En boll, en boll, en boll, en boll och ett racket. Nu då? Jag är bra på tennis och mitt förnamn är Björn. Björn motherfucker. Björn. Just varit med om 3 timmar direkt sen. Rally med allsång på Skansen! Och inte vilken skans som helst, utan Skansen i Stockholm! Oj, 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 oj. Här finns det mycket sköna djur. Your secret admirer.
också. Good Christmas song. Rally Peter i mellantid 18:30 och nu tror jag vi har satellittelefonkontakt med Jane. Hallå. Loud and clear. Tjoho. Hej, hej. Nu är du Stefan nu. Ja, ja. Du hör inte mig va? Jo, vi hör dig jättebra. Loud and clear. Ja. Nu då har jag det allt på tråden och har fått dig med om fothampan och vad det heter. Du vet inte alls vad jag är, du. Ja, det brukar vara hotellobby eller flygplats. Trodde du att du kunde... Är det inte flygplatsutrop man hör bakom? Ja, det är det. Gud, vad bra gissat det. Är det det? Du är på en flygplats. Jag är avslöjad om man ja, säger direkt. Det. Ja, men det är lika jag bra vi tar. Jag tänkte det. Att det kanske... Kanske inte är så svårt att gissa när det är en dag som denna, tänkte jag det. Att det här, nu kommer han säkert på vad jag är. Ja, det hörs lite. Det är alltid så spänt. Jaha, det var utropen där. Ingen tanke hade jag på det. Alltså förra gången så var det Schiphol och sen var det Oslo på hotell. Var är du nu då? Och det var ju byten hit och dit hela tiden då. När det var, man fick ju stanna där. Han är ju inte in på en enda taxfree-butik då. Nej, här är det lite dåligt. Ingenting, men nu har jag varit inne då i affären då. Okej, var är du någonstans då? Jag är i Landvetter såklart. Alltså du är här i Göteborg, jaha. Men du kommer inte hit i studion då? Det var ingen arrival inte, utan jag ska iväg. Ja, så du ska iväg? Jaha. Bort ifrån eländigt, kan man säga. Men jag tycker det är mysigt. Det är det ju, men det gör jag på det. Nej, rent känslomässigt vill jag iväg, tycker jag, på julen. Du brukar resa bort, jaha. Ja, du vet aldrig vad som kan hända. För ena stunden träffar man någon och andra stunden träffar man någon annan. Ja, liksom. Jo, men det är sant. Det är spännande. Överraskningar hela tiden, om man säger då. Så det är lite som Robertson, du firar julen ensam då. Robinson, ja. Ja, just det. Men du, får vi reda på vart du ska åka? Det kanske inte jag är det. Det får väl bli någon West Wales, har jag tänkt liksom. Jag går ju runt här då. Du är lite standby där ja, alltså. Ja, precis. Så jag har ställt mig standby, om man säger. Och är det någon som vill ha någon som är med? Och så ja. Så hör du om du att du ska få plats där. Gud, tack så... Ja, jag tar... Ja, inte mer än 4 centiliter. Nu står du och umgås där i baren, eller? Åh, gud, det är ju en kille. Jag kommer faktiskt inte ihåg vad han heter, hör du, för att... Men jag känner igen. Han kanske jobbar på nyheterna eller någonting. Då ska det är någon bekant. Ja, det är så mysigt om man känner. Men en kollega i alla fall, det tror jag. Okej, okay, men du... Jag har bara frågat lite... Vi hade räknat med en liten rapport inför julen här, men kanske lite i sista minuten julklappstips eller något sånt där som du skulle bidra med. Ja, då har jag, kan jag, men jag tar upp alla de här grejerna. Du har varit och handlat lite i butikerna. Först var jag inne på den där med svarta och vita påsen på den stora papperskassen. Ska vi se vad vi har här. Har jag varit inne. Det är ju slut med textfri. Ja, det är ju inte mycket sånt. Det är inte mycket. Nej. Det är mer om man kommer till ett annat land. Eller vad det heter då. Åland eller något.
Precis, men alltså jag har varit inne och faktiskt varit i, ja, var inne i Göteborg då först då. Mm-hmm. Och så var jag uppe en sväng till Lidköping då och köpte lite billig porslin och sen tillbaka sen så skrev jag iväg. Ja, och gud vad det drar runt. Ja, gud. Mm. Och så jag köpte lite de här fantastiska goa gröna grejerna, de här fatsekulorna. Fatsekulor? De stora gröna. Ja, precis. Det är så himla... Undrar alltid hur de har fått in hela gröna grejer innanför den där sockerkristyren utanför. Jag förstår ju ingenting hur de får ihop hela den där grejen. Men det är ju kul att ge bort i lådan där. Sen är det hela den här andra, en favorit. Ja. Och det är den här... Aj. Nu twillar han av stolen som jag satt bredvid. Vad är det för tok jag säger dagen före? Mozart Kugel-likören. Kommer du ihåg dem? Ja, Mozart. Då finns det, förstår du, en hel... Alltså, man var ju glad man fick två kulor, men man skulle ju ha haft 10 här. Ja, men undrar jag ju då, hur många har ni fått i den här? Jag är en hel flaska. Ja, men är det något gott då? Eller, ja. Gud, det är ju som att äta, det är ju som att dricka karameller om man säger. Jag tycker det är himla gott, men ni måste ju, vi sa ju det. För jag frågade henne borta på SAS-kontoret. Ja. Hur i hela friden, säger jag, kan du förklara den här flaskan? Har ni fått en jävla kulor då? Ja. Har den pressat eller har den smält ner, värmt upp allt? De har väl använt samma smet kanske bland annat i något. Men det ska bli så himla gott på julafton att sitta med den här goa grejen. Ja, ja, och någonstans utomlands. Och sen en annan utomlands. Absolut favorit i den här lakrisburken och danska grejerna. Ja. Med både hästar, katter, hundar, väderkvarnar och grejer. Sen är det den här som man tror, här är inte lakris. De bruna där som han tror att... Ja, just, ja, det är de spännande. Är ju godast. Ja, det är de faktiskt. Så är det 10 stycken av dem och så är det flera hundra och det andra så blir det dem kvar. De bjuder man till sin bästa kompis och man säger, men jag tycker det är jättebra julklappstips. Med lite jul. Ja, det är ändå kul med jul, ja. Att kosta på sig själv lite fast man reser utomlands. Precis, det är så härligt. Sådär. Ja, är det något mer du tänker tipsa om? Det var ju mer den här... Såna, nej, men det är mer sådana här lite tvålar, parfymer, sådana som man köpt till mig själv. Jag tycker det är så himla roligt, det är få paketer om man säger. Så du slår in till dig själv och tar med lite grann. Glömmer jag bort en stund, öppnar sig, tittar, blir skitglad. Men spara lite till imorgon då, för att du har dagen för dagen här alltså. Det ska jag göra då, så det är värst jag inte säger vad jag får då imorgon då. Nej, det är lika bra att stoppa ner den. Jag hoppas verkligen att du får nytta av den här rapporten, Stefan, och att du har fått ut vad det var du hade förväntat dig. Jag tycker det var jättebra. Ja, en alldeles god jul. Då får jag önska dig också en jättegod jul och hoppas att du har glömt bort vad du handlat så att det blir lite överraskning imorgon. Var du nu sitter på någon terrass någonstans i solgasset. Det kanske blir så portulik eller något sånt där. Det går härligt. Ja, vad härligt. Du hörs jag kanske i mellandagarna. Kan vi göra då? Tack för det, gäng då. Hej då. Hej.
Rally. The Who. Det kom ett mail här. Vi tänkte få, ja, det är från en kille som heter Fredrik. Det var därför jag tänkte att han, det är en gullig grej. Mm. Han har problem för han har köpt, tycker jag är rätt fint. Han har köpt ett antal smörknivar av järn till sin kära mamma. Av järn, ja. Oj. Det är rätt hårt alltså. Ja, det låter ju hårt. Järn eller? Heavy metal, det står inte, det står järn alltså. Han kanske menar silver. Eller stål. Järn kan det vara. Han kanske bor i Bergslagen eller något sånt där, va? Kan vara hantverk. Vill han ha hjälp då? Fredrik vill ha hjälp med det här. Och det tycker jag är en bra grej. Så då har jag rimmat lite grann på det här då. Det är rätt nöjd. Smörgåsen består av bröd. Oftast med ett pålägg på. Däremellan ligger fettet som läggs på med hjälp av små redskap utav trä. Det här är inte det. Ja, men det är ju strålande. Ja. Jag tror Fredrik är nöjd där alltså. Ja, bra. Vi ska höra om vi har kontakt med Lotus och Ludmilla. Det var grossist Lotto. Vi skulle handla julklappar och låta firman betala. Lotus, du har lampan. Nu har vi lampan, Stefan. Yeah. Vi är med oss. Och du, vet du var vi är någonstans? Ja. Vi kan leda ett lep, vi är i Göteborg. Jo, och vi är också i partihallarna. Precis. Vi ligger ute vid... Ja, det spelar ingen roll vad det ligger, för det går ut i landet. Så du. Och vi kör alltså grossistlotto här, det vet du också, Stefan. Ja, men det är nummer två. Andra gången vi är med inne. Och Ludmilla, hon ramlat, men hon har kommit tillbaka. Vi ska prata lite grann om våra ungar här i landet och våra gamla. Så kommer det alldeles strax, för Stefan. Men innan vi gör detta så vill jag bara säga att ni som tror att inte vi märker när ni kommer ner förklädda igen och försöker köpa en kvart kaffe till. Det är en kvart kaffe per familj, och har vi sagt det så har vi gjort det. Och det är en låda mandariner per familj som gäller, och det är 10. Den här, vad heter de här växterna som luktar så gött här? Hyacinter, det är 10 hyacinter per familj. Och då går det inte. Så vad heter hon, den lilla tusa som var här nere gång på gång? Pia Sundhage, ja. Jag vill bara, vi tror att vi märkte dig. Hon gick runt här och köpte billiga fotbollsskor som vi hade här. Ska jag säga att det var inga dobbar under det. Utan hon ligger i en annan pöse. Så du får allt komma tillbaka till oss och sona ditt brott. De jävla fotbollsspelen ska jag du få göra rätt för dig. Lämna tillbaka ett par per familj fotbollsskor som gäller. Är det så? Likadant han, den här skådespelaren som inte man ser så ofta nu. Men jag köpte mandariner, vad heter han? Hans Klinga, ja, jag kände alltid igen den med den ljusa löggen nu. Snygga han är förresten nu. Vad långa. Lång är han också, ja. Precis, ja. Men han smet iväg med svanken mellan benen som man brukar säga här med mandarinlådorna. Högsta hugg, så du. Stefan lille, vi ska ju göra så mycket. Vi ska göra några lekar, vi ska ha glugg och så. Det kanske ni visste hur det gick till med snålglögg. Precis, ja, vi har sån här glögg som inte är någon sprit i, så det är för folk kör ju bilar mycket, så du. Inga russin kvar. Bara mandel med barken. Precis, med barken på har vi haft mandel. Det har varit i all hast, Stefan, fick vi dra ihop en glugga. För denna grästämningen krävdes dessa drycker, var som man brukar säga, va? Ja. Och så, det var alltså rutan som fick vara tävlingens klo. Hon fick öppna tävlingen. Hon sa 6 laxar i en lax. Vad heter, hur är det, säger man? 6 laxar i laxask. Så heter det, ja. 6 laxar i laskask. Jag kan inte säga det. Nej, gör inte det då. Vi åter riktigt nykter, Stefan. Så jag har egen glögg, så det. Jag tog bara några stycken. Men du vet, man jobbar och är trött, så det. Så tog det extra hårt, så det. Så är denna glasögon har immat igen på mig. Och rutan skulle säga detta. Då skulle man räkna många av hennes riktiga tänder som hon hade i gommarna. Ska du viska hur många, Ludmilla, ska du viska till Stefan? Hur många har hon? Mm. 1, 2, 3 så glad. 3 stycken. Och det tänder i överkäken. Och där nere är det 0, Stefan. Så, så det är det första. Alltså 3-0 som ni pluttar för i den tävlingen. Plutta, Lasse. Precis, Lasse. Du får inte glömma att plutta. Så det får svårt. Du rimmar din lille sköjare, så du. Och nästa tävling, då skulle vi slå dönare på Ludmilla. Vi tog fram en fotboll och ställde upp ett mål här. Professoriskt mål. Och Ludmilla, hon slängde sig fast att hon hade ont i knät. Hur kändes det då? Ja, det var ont jag på henne. Hon är tapper, den lilla tusa. Ja, hon är det. Väldigt, väldigt tapper. Vi pluttar på Stefan först. Lille, en annan grej som jag ska outa nu, som är glädjens budskap jag kommer med. Har vi varit och gjort apterat som det var års en liten grej under bordet där ni står. Känn min även. Till vänster. Känner ingenting. Känner du eller? Den? Nej, det var inte. Eller kanske var höger. Var det höger? Där är det nog vänster längre. Där är det. Här är ett paket, du. Där fick du tag på det. Känner du att det är lite paket? Ja. Lasse, du känner också, fast du känner på din högra sida istället. Ja, kolla där. Precis, ja, där känner du den, ja. Hur är paketen, Ludmilla? Långa. Det är långa paketer. Och här kommer rimmet. Jaha. Här har ni grejer som ni kan lasta upp och dra upp ända upp i rampa. Här får ni varsin jävla varm gruppa.
Ja, det är hans sista ordet. Det ska ni byta ut mot strumpa, ni tror att det är. Strumpa, eller? Är det strumpor? Ja, strumpa, eller? Du ska inte säga nu, för den ska öppna på julafton. Ja, det är en strumpa. Okej, då. Och Stefan, vi måste dra en grej, ser du, som är viktig så här år, ser du. Jag som menar brinner för det här med de som det är synd om i samhället. Som vi ska tänka på. De som ligger ner på samhällets görbotten, som man säger i Görman, som man säger i Norge. Som ligger längst ner i samhället och knappt kan få bröd för dagen. Ja. Så knappt har det på ett neller och sticka i vasen där hemma, Stefan. Ja, som exempelvis våra fruktansvärda. Det är så hemskt, jag knappt kan säga det. Skilsmässobarn, Stefan. Ja. Ungarna som får fira julafton två gånger. En gång lilla julafton ikväll, Stefan. Och stora julafton imorgon. Så eventuellt har de en par tre föräldrar till någonstans. Och får fira julafton den 26. Jag har hört till och med unga som har fått fira julafton den 11 november, Stefan. Oj. Det är fruktansvärt. De får äta gröt och lutfisk och proppa i. De får så mycket julklappar som inte vet vem som är vem. Det är hemskt, Stefan. De sitter de där uppe då efter då. Och alla gamla människor som vi ska slå ett slag för, som inte har gommar och tänder eller någonting att äta julmat för, som får ta in julmaten intravenös, Stefan. Oj. Hur är det där du ligger där själv, valdes hos Stefan, och får fläskkotletterna nedtryckna i armhålan i form av pärlemor eller vad det heter, droppar. Stefan, jag blir så jävla uppskruvad. Jag vet inte vad jag säger här, jag håller på grejer. Är det så roligt? Det kan du tänka på, Stefan, när du sitter där vid julkulorna i hängande och de goda varma strumporna köpte till dig, uppdragna i grenen. Och det gäller dig, Lasse, också. De håller på fram och tillbaka med ditt matal och ätal. Det finns människor som i samhället som inte ens har råd med rödkål, Stefan. Det finns de som har råd att torka sig utan får ta en pinne och skrapa. Alltså är skinkorna mellan skinkorna med på julafton. Visst de ledbrutna människorna i samhället, Stefan, som får gå runt med rullatorer och knappt har så mycket matolja så de kan smörja däckorna på dem. Och det sitter ni i rallystudion. Jag säger det, Stefan. Gå ut med det och titta hur samhället ser ut. Hur är det? Sylter hit och sylter dit medan folk knappt har råd att banta. Fäsen nu. Du kom om mig, Stefan. Jag läste att jag drog med sig i det allmänna. Fan, jag får vila när vi löper. Ja, jag har gått för länge sedan. Ska vi runda av? Oj då. Spela musik, Stefan. Jag kommer ha upp i varv. Jag behöver det var vändas. Ja, vi lämnar grossistlottet här då. Lotus och Ludmilla någonstans i Göteborgstrakten. Vi pluttar för så gott vi kan. Tack.
alldeles för stenhård. Det är Rally B3, det kan bli rim, det kan bli julklappstips, det kan bli lite vad som helst. Ja. Det kan även bli julmusik. Robertson har kommit in här för att ta upp stämningen, har du lovat, va? Och det är gärna så, vad är det här för jävla julmusik ni kör det här nu? Chagga gäng, chagga gäng. Ja, ja. Vad i helvete. Les Riddemes Digitales, kanske en bra julsingel att ge bort. Nej, det ska vara de gamla fina melodierna. Ska det vara det? Ska vi prova någon gammal sköning då? Jag tycker den här även. Ja. Julorkestern är... Ja, det är fint. Och lyfter vi blicken över våra egna navlar. Okej. Och skådar skälet till att vi faktiskt har samlats imorgon kväll. Imorgon vi samlas då? Ja, just det. Det är alltså dagen före dagen. Om man inte är ensam som jag. Ja, så sjunger jag också. Så här att nu tändas tusen juleljus på jordens ena halvmörka rund, och tusen tusen strålar på himlens djupblå grund. Alla fattar vad grund är alltså. Och över min del av stan och över min del av landet ikväll går julens glada bud att född är Herren Jesu Krist, vår frälsare. Åh Gud. Ja, vilken julstämning! Han blir ännu religiös. Han blir smått kristen faktiskt, en sån här melodikväll. Det finns en hjälp för det. Ja. Ska jag berätta här nu? Ja, nu får du berätta. Att det är ju så här, va, att det finns ju så. Man, jag hörde Lotus snacka mycket om det där förut, va? Ja. Sitta ensam och det är glöggen och det är skiten, den här grejen man dricker, och det är snapsen och ölen, och hur ska det bli den här gången? Gå inte in på systemet, pappa, och såna här saker, va? Ja, just det. Jag säger bara en sak. Låt oss fira en kontinental jul varje jul vid tio tiden. När jag ledsnat upp på glöggen går jag ner på Kina krogen. De har öppet där trots helgen. Jag beställer så en kaffe som serveras rätt i koppen, och till kaffe hör likör. Så ni vet nog vad jag gör. Drick sambuca med mig. Aj, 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 aj. Det är bra. Det är bra. Kasta ut all glögg och drick en sambuca med mig. Kasta ut all glögg och drick en sambuca med mig. För det är nya traditioner jag har tagit med mig från Italien. För man är ju lite världsvan vad det gäller starka varor. Och skinkan och pastejerna, de kräver den här drycken. Får jag nubbe bli och sne, för ni vet ju hur det är. Drick sambuca med mig. Aj, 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 aj. Det är bra. Det är bra. Kasta ut all glöggen och drick en sambuca med mig. Kasta ut all glöggen och drick en sambuca med mig. För det är så hävat, om ni vill dricka min sambuca i min våning vid mitt julbord. Jag kan läsa Viktor Rydberg. Med två flaskor slår jag takten. Och har ni kommit för att fira vad fan som helst, och har ni kommit till rätt ställe, ja, det är du sprit. Ja visst, det vet vi. Men Explorer är så trist. Drick sambuca
boka med mig. Aj, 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 aj. Det är bra. Det är bra. Kasta ut all glöggen, drick en sambuca med mig. Kasta ut all glöggen, drick en sambuca med mig. Vad är det de säger? Buenas noches, Noel eller? God jul eller? God jul eller? Kicks, gammal julklassiker. Det är alltså rimstuga i rallystudion här i P3. Det blir nyheter om ett par minuter. Har vi lite julmelodier? Hur är det i orkesterdiket? Får ni någon glögg där borta? Eller? Ja, det är bra. Vi har det. Slott och koja. Och andra klyschor kommer häva ur oss.